Ja, vi har lite att förbättra här så att vi håller på att sätta ett bra grundspel här så att sen har vi ändrat en hel del i femmorna så vi håller på att få ihop konstellationerna här. Om du ändå försöker analysera de tre matcher som har spelats, vad är det du ser som inte riktigt har fungerat som du hade hoppats? Det är lite individuella misstag, vi kladdar med pucken på fel ställen så att det är väl det egentligen så. Vad har du sagt till killarna då? Försäsong är ju alltid försäsong, men man vill väl ändå ha något litet kvitto på vart man står? Självklart så vill vi det, så att, men efter sista matchen så är det på rätt väg ändå tycker jag. Så att, nu åker vi till Vallentuna imorgon och tar den segern där. Då. Någonting som har slagit mig när jag har tittat är ju att det som var så otroligt bra förra säsongen, mittzonshockeyn, den har inte riktigt klaffat så här långt. Nej, det gäller att vi är ödmjuka och gör jobbet hemåt och spelar bra i mittzon. Så att det är ju där vi håller på att jobba på. Finns det någon eller några i laget som ändå har liksom överraskat positivt? Det är svårt så här på försäsongen, det är mycket träningar, det är mycket som ska sättas på plats. Men någon sån där bra känsla i kroppen? Vi har väl blandat och gett en hel del i femmorna så att det är väl några som sticker ut tycker jag. Elliot Sjöström och Lagerlöf har ju tycker jag varit väldigt bra. Vad är känslan då inför matchen mot Vallentuna? Ja, vi måste gasa på lite mer här och sen upp med energin och jobba mycket hårdare. Bra,